Hej, det är jag som är Ikon. Får du lov att vara en julskiva till fisken? Snygga killar på omslaget också. Här kommer Ikulf. Inget konstigt med det. Årets julklapp. Ta två. Hej, morsan skulle ha några skivor. Ulf, kan du ta kassan ett tag? Absolut. Och du, Cindy. Beställ fler julskivor. De gråt som smör. Erik, Mattias, ingen kommer ändå tro att Danny är jag.